Ja, lördag hela veckan. En liten lördag möjligtvis. Ja. Du, det är händelserikt. Jo då, visst. Ja. Absolut. Otroligt. Faktiskt. Och vilket, vilken utveckling på den här... vad man nu ska kalla det för alltså. Attentatet. Vi kallar det för attentatet. Ja. Ja, det var väl oväntat att det skulle utvecklas. Så att... Ja, vi var väl på det från början då. Att det var nog lite mer i det här. Och vi hade väl det på känn då. Och... Inte minst är det väl en helhet som ska exponera sig för folk som inte hänger med så mycket. Ja, det här är ju liksom ett utmärkt sätt att... pedagogiskt sätt alltså att förklara vad de här myndigheterna egentligen är för någonting. Och då kan man ju tänka så här då att 1648 och Westfaliska freden och Axel Oxenstierna är en smula äldre än vad Amerikas förenta stater är, så kan man tänka. Och centralbankerna kommer någonstans ifrån, det är en bra vägledning i det här faktiskt. Det är det. Ja. Det är alltid bra grunderna klara för sig när man ska titta på något. Det är riktigt fint faktiskt. Och idag är det den 17 juli 2024. Det är piglördag med Sanna och det är dags för ett onsdagsmys. Sådär. Det är kusligt. Sådär. Nästan. Ja. Kusligt. Ja. Ja. Det här är fantastiskt, det måste man säga. Och jag tror många tycker det är roligt nu att faktiskt vara delaktig i det här. Och någon skrev i någon kommentar där att det är en tv-serie vi följer och sådär. Och det är ju sant alltså. Det kan man ju nästan säga. Det, så kan man säga. Television liksom. Men sen är det tyvärr så för vårt vidkommande i Sverige att vi har... en inblandning i de här olika utvecklingsförloppen som är en smula annorlunda än vad folk i gemen har förstått. Eller kunnat ta till sig, ska vi säga. Just. Så är det också. Och vi har ju fått oss till livs att vi är, liksom hyperbra helt enkelt alltså. Som befolkning. Och det kan man ju säga. Beroende på ur vilket perspektiv. Och om man är ett enskilt vinstmaximeringsintresse med globala ambitioner, då är det här en fin befolkning att ha och hunsa runt med. Det där med fint och fult och bra och dåligt, det är jävligt subjektivt, ja. Ja, det är otroligt alltså. Det handlar helt och hållet om utgångspunkten när man bedömer det där. Ja, det får man väl nästan säga, va? Ja. Ja. Och först som alltid så ska ni ha det största och tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och det är helt otroligt. Och det största och tack för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är otroligt att se den här utvecklingen och sen kanske man inte ska stirra sig så blind på siffrorna just nu, för de varierar ju som ni ser rätt så dramatiskt. Och ja, nu trappar det ju uppåt igen här, men man får nog se det som delar i det större så att säga, att de här siffrorna hålls på olika nivåer av olika anledningar. Så är det högst roligt, ja. Ja. Och ja. Och det, då kan man väl säga, de anledningarna är ju inte bara negativa, skulle jag vilja påstå. Nej. Nej, inte längre. Nej. Och det här eländet med adoption, va, statsministerns hemmabana där. Det visar sig ju med allt mer pinsam tydlighet vad fan det där är för typ av verksamhet man har bedrivit. Alltså det är barnhandel. Det här epitetet vi har satt på
han som ska företräda oss då. Det börjar bli mer passande än vad som är smakligt alltså. Så är det. Mm. Och ja, jag har ju kontakt med några stycken tjejer främst då från Sydkorea och de är väl rätt eniga om att det här är ett jävla gissel helt enkelt. Och det visar sig att även i Sydkorea så pågår det då undersökningar och sanningskommissioner och så vidare för det här. Och det här började då när Koreakriget tog slut och det kalla kriget tog vid. Och den som inte har förstått vem som tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral kan snart räkna ut vad det här kommer hamna i för någonting. Det samma gamla vanliga alltså. Alltid samma gamla vanliga. Och alla samarbetar med varandra står i den här artikeln och man får inga svar alls och var man än vänder sig är det stopp både här och i Sverige, där i Sydkorea. Alltså, varför är det så tror du? Varför vill man inte... Därför att det är Stockholms byråkrati globalt. Ja, så är det ju naturligtvis. Mm. Därför att systemet är designat som det är. Ja, det har aldrig varit meningen att det skulle kunna vara något annat heller. Nej. Och reportage har ju gjorts från Chile, Colombia, Kina, Sydkorea. Och även från Balkan förekommer det här alltså. Sri Lanka. Ja. Ett jävla otyg helt enkelt. Ja. Jag har inte ord för det alltså. Det... Jag hoppas verkligen att det här blir uppklarat och att de ansvariga står för vad fan de har gjort i det här. Och man håller på med tvättade identiteter och barn som har biologiska familjer som har registrerats som föräldralösa och dokument har förfalskats och ja, vad fan ska man säga alltså. Sverige har tillsatt en statlig utredning om internationell adoptionsförmedling till Sverige. Ja. Och nu kanske jag kan hårt nära ett litet hopp om det kanske, men inte i det som har varit. Ska det vara samma intressen som ska skjuta det som har skjutit allt innan? Då är, ja, precis alltså. Ja. Alltså de har inte dragit sig ett skit alltså för någonting. Nej. Och det är så rak människohandel och ja, och så säljer de barn på det ena sättet så jag vet inte, de säljer det nog på fler sätt då alltså. Du, de ställs i delar också. Ja. Mm. Mm. Så är det ju alltså. Jag tänker på det där. Ja. Det där är liksom att skapa en rotlöshet medvetet som... Ja, jag vet inte vad man ska... Det är avskyvärt helt enkelt. Det är riktigt jävla elakt alltså. Det är ja. Utstuderat jävla elakt. Bara det är ondska. Är det? Mm. Ja. Och DN avslöjade så sent som 2020 pressade sydkoreanska kvinnor att adoptera bort sina barn och gick miste om den objektiva rådning de rätt till alltså. Ja. Ja, vad ska man säga? Och jag önskar att slapp säga någonting alls om det här, men det gör man inte för det måste också upp och ventileras och luftas och visas. Ja, Snäsanna har ja, skrivit att den serbiska regeringen har bett Sverige att sluta kidnappa samt köpa serbiska barn. Många serbiska mödrar gråter och undrar var deras barn tagit vägen. Ett antal är funna just i Sverige. Ja, och visst ska man sota för att andra mödrar gråter. Ja... Ja, det är ju så. Det är inte bara bra det här alltså. Det är rätt mycket jävla asdåligt. Blir det inte mer dåligt än så här, missnöjt? Ja. Det tror jag så här. Det är alltså så att det gör en bara sorgsen alltså. Men det, igen, det måste adresseras. Det måste Och någonstans tar ju det här ändå avstamp i oss själva då och vår förmåga till självrannsakan, självbetraktelse, den självkänsla vi erfar när vi tittar på oss själva. Men de här människorna som håller på att handla med barn, då kan man säga så här, jag vet inte ens hur fan man ska börja när man är på det viset. Nej.
Det är ju det som gör det så in i helvete svårt att tackla hela den här skiten, för det är fan omöjligt att förstå vissa människors handlingar i det här. Ja. Hur de kan vara så jävla själslösa är väl ordet, ja. Ja, det kan jag tro det, va. Det är ja. I alla fall så bra. Mm. Men ska vi ta en sväng om då med dokusåpan i USA? Vi har ju sagt det att det här ska slå in i Sverige via valet i USA. Är det någon som inte har fattat? Du har nämnt det. Om det är någon som inte har fattat det där nu, så vet jag inte vad jag, hur jag börjar få svårt med ord alltså. Det är ingen fara, för verkligheten kommer hjälpa dig. Du kommer inte behöva säga så mycket. Nej, vad fint det då. Mm. Och Conny och jag har ju haft en del olika käpphästar, John Bolton och till exempel Nikki Haley då. Haley, ja, absolut. Som är på tapeten, och frågan är vad Nikki Haley är för figur alltså. Och... Ja, hon är nog bättre än vad man trodde från början. Ja, det tror jag. Och Dagens Nyheter skriver ner henne nu. Och ja, det kan man ju... Både de och Svenska Dagbladet. Ja, och vi kan konstatera så här. Alltså, med avseende på vad Nikki Haley har gjort på senare tid. Så, ja. Det måste vara en jävla stor planering bakom det här. Ja, det har vi varit inne på förut också. Ja, och hon var ju så att säga sista man kvar på banan med Donald Trump. Ja. Ja. Och hade det hänt med Donald Trump, vad hade hänt då? Ja. Mm. Hon stod där i kulissen och väntade. Mm, hon stod där. Hon var ju på i Milwaukee då. Under det här attentatet. Det var ju konstigt. Men sen så sa hon bara att nej, jag stöder Donald Trump. Och jag undrar alltså, sett till historien då, vad det här har varit för någonting. Det gör jag inte. Jag är rätt så förvissad om att hon, så att säga, har varit fullt medveten om vad hon håller på med hela tiden. Och att två sura gubbar en gång sket en lök stor som en pumpa när de tyckte att maken till korkat fruntimmer alltså. Kan de inte ge någon rullstol rulla ut när sett på högklackat som på Julia Timoshenko för all del och sådär. Ja, kringla också på skallen. Ja. Nej, men det är bara så well played. Ja, det får man säga. Ja, absolut. Mm. Ja. Både Dagens Nyheter och Svenskan har en varsin litania om det här då. Och ja, hennes omsvängning kan tolkas som ett tecken i tiden, avslutas den här artikeln. Republikanerna blir mer och mer segervissa inför november. Möjligen gör Nikki Haley bedömningen att sannolikheten krymper för att Trump förlorar och att hon får säga vad var det jag sa. Och det kan man väl säga, och det kanske hon har varit medveten om hela tiden. Det skulle ju kunna vara så. Och ja, och hon har börjat sin botgöring, vad ska vi kalla det? Karriärplanering, ja det kan man ju faktiskt säga att det är. Har man gått den djupa statens ärende så kan man nog inte säga att det, karriären ser så ljus ut framgent. Och om hon nu har spelat det spelet, då innebär ju det att hon i sin omgivning har ett antal personer som faktiskt har trott på att hon är på den djupa statens sida. Vilket kan ha varit lite av poängen med hela övningen. Ja, precis. Det skulle du kunna ha då. Ja, det vet man ju inte. Det handlar om att röka ut folk. Ja. Men jag tycker ändå vicepresidentsvalet, ja, det är bättre än Nikki Haley. Jag menar från Never Trump till vicepresidentskandidat. Det är fan raserat. Mm. Nästan som om han hade behövt en palantir. Från ja, precis. Alltså, det hade de ju tur att de hade då. Med Peter Thiel där. Ja. Ja. Ja, det var ju... Det här var i början på 90-talet och redan då var det namnet palantir. Otroligt känsligt ur ett varumärkesperspektiv, och jag förde en jävla massa väsen kring det där, för det fanns inga registreringar och sånt där på det där. Men det var liksom upptaget ändå då. Förra väsen är lite av din grej på något sätt. Ja.
Vad jävla tur det. Ja, ja. Ja, ja, det var väl snudd på, det låg väl på Vallaravägen där, om jag inte missminner. Men jag var halvvägs in genom dörren där, alltså, för att reda ut begreppen. Alltså. Mm. Det var bra, vi inte kände varandra på den tiden. Ja, det var, för länge, för det var så gammalt, helt enkelt. Ja. Mm. Ja, stingoperationer kräver sin arbetsgång för att bli lyckade. Ja, det kan man säga, och det är väl ett återkommande tema det där vid, att vidden och omfattningen ja, verkar liksom... Det måste vara så, för det här systemet minst 400 år, det är vitt och omfattande. Ska du motverka det så kan du inte vara mindre vid och mindre omfattande. Nej, nej, det går inte. Nej. Det är också därför det tar jävla lång tid. Ja. Till och med i det här skedet så är det mycket tid kvar. Ja. Ja, men det med Nikki Haley är ju lite speciellt, för det har ju vi haft liksom, hon har ju varit lite i märket hela tiden, alltså, i det här, och snacka ner då Donald Trump, och han har snackat ner henne. Birdbrag var det, va? Ja. Mm. Ja. Fast nu är de kompisar igen, vad det verkar. Nu är de kompisar, ja. Ja, det är bra att ingen av dem verkar vara långsinta i alla fall. Ja, men precis, alltså. Ja, jävla fint. Ja, ja. Kamala Harris kallar ju Joe Biden för rasist en gång, så det kan väl inte vara så farligt då. Ja, man får ju inte vara sämre människan att man kan ändra på sig. Nej, men precis, alltså. Då kan man, annars kan man inte utvecklas. Så är det. Mm. För det ligger liksom ett allvar i det där som kanske inte alla tänker på först. Kan vara så. J.D. Vance är alltså en av de ledande motståndarna till Ukrainas, eller USAs Ukrainas stöd i den amerikanska kongressen. Och att han valts till Donald Trumps vicepresidentkandidat väcker oro i Kiev. Tänk, alltså, hörru. Ärligt talat, jag bryr mig inte om hur det går för Ukraina. Åt det ena eller andra hållet, sa J.D. Vance i en podcast i februari 22 med Trumps tidigare rådgivare Steve Bannon strax innan Rysslands fullskaliga invasion. Det här är alltså Svenska Dagbladet, tror jag, va? Ja, det är det. Mm. Och det synsättet i Ukraina har präglat den 39-årige Ohio senators tid i USAs kongress. Han har starkt kritiserat Biden-regeringens stora ekonomiska stöd till Ukrainas armé. Vance spelar en viktig roll i försöken att stoppa stödpaketet till Ukraina på 60 miljarder dollar tidigare i år. Det klubbades till sist igenom i kongressen, men dröjsmålet ledde till att Ukraina tvingades ransonera ammunition och förlora landområden. Valet av Vance är en tydlig signal för oss, säger den ukrainska parlamentsledamoten Inna Sovsun från det liberala partiet Holos till Financial Times. Om Trump och Vance vinner i november måste Ukraina tänka ut en ny strategi för att kommunicera med amerikanerna. Ja, Vance vill liksom Donald Trump att Kiev ska vara berett att ge upp rysk-ockuperade landområden för att få ett slut på kriget. I likhet med Trump har han kritiserat Europa för att vara för beroende av USA och NATO för sin säkerhet. J.D. Vance beskrivs som en aggressiv attackhund som är extremt lojal med Trump, säger Björn Ottosson, USA-forskare vid Totalförsvarets forskningsinstitut FOI till TT. Han låter lite... Jag såg någonstans, det var någon som tyckte det, att ja, de omvända blir lätt fanatiker. Ja. Han var ju nämligen Trump från början. Mm, eller kanske aldrig från början. Kanske inte det, du. Mm. Det kan vara. Kanske. Nej, det vet man inte. USA är den största givaren, alltså, av ekonomiskt stöd och militär utrustning till Ukraina. Vance vill att USA istället riktar satsningarna mot hotet från Kina och på att hejda illegal invandring vid den mexikanska gränsen. Ja, han menar att USAs stöd till NATO och assistansen till Ukraina tar bort fokus från Kina, som man ser som huvudproblemet, säger Ottosson. Och då kan man väl säga så här, att
Ottosson, om man tror på allvar att Vance menar det han säger när han låter sådär då, eller hur nu ska tolkas. Ja, han är snart arbetslös, Ottosson, alltså. Om man inte uppvisar rätt starka intyg på att han har varit med och spelat det här, vill säga. Ja, om man inte kan göra det så kan det ju hända att han får gratis mat och husrummet. Ja, till och med det, alltså. Ja, det ska man. Trumps val av den här unga senatorn ses som ett steg bort från de delar av republikanerna som vill se honom, eller se ett fortsatt amerikanskt engagemang i Ukraina och NATO. Och ja, det här är ett sätt att befästa Trumps roll America First så att den lever vidare även efter Trump, säger Ottosson. Det är också tydligt att han inte gillar Ukrainas president. Zelensky, alltså. Vance har varit kritisk till att Zelensky uttalar sig om att USA ska prioritera Ukraina och menar att han lägger sig i amerikansk politik. Ja, det är väl ett understatement ändå, va? Undrar vad han tycker om Netanyahu då? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man. Det vill, ja. Jag tror han gillar Israel faktiskt. Ja. Ja, det är ju lite sådär där. Ja, faktiskt. Jag tycker hans fru är hyfsat intressant också. Mm-hmm. Kan du berätta? Ja, hon har ju studerat juridik och sådär och är hindu. Ja. Faktiskt. Mm. Ja. Och sen har hon ju varit sån här, jag vet inte vad det svenska ordet, clerk. Juridik. Jurist, så. Ja, ju springpojkarna. Ja. Bland annat Kärtvarna till exempel. Jaha, passande då. Visst är det, det var lite andra namn hon kände också. Så det är domarkretsar. Ja. Och det här sker ju nu, allting som sker här nu, det sker ju liksom mot en bakgrund det här attentatet har ägt rum. Och det växer ju lavinartat med märkligheter här. Nu är det framme vid att han har haft en sändarenhet där. Uppe på det här taket. Avståndsmätare tydligen. Ja, inte bara det. De hade ju avståndsmätning på honom. Fram till Donald Trump också. De hade allting på honom, precis som vi pratade om förra gången. Det finns alltså dokumenterat helt jävla assäkert, alltså. Och de metoderna talar man naturligtvis inte om, alltså. För då får man motverkande åtgärder mot det senare, va? Det ligger man lågt med. Ja, när jag läste det var att attentatsmannen hade tydligen en sån här avståndsmätare. Ja, men det måste man ha. Men det är som en liten kikare med två stycken. Okay. Ja, man tittar här då, så kan man dra de här utåt och inåt då. Så ser man i triangel, det blir en triangelmätning då. Det är som så funkar ett avståndsinstrument i de sammanhangen. Sådär. Men man hade ju då liksom typ den mest avancerade utrustningen på plats, alltså från Secret Service sida. Och det är ju som det är, va? Och då hade han dessutom då telefoner och grejer där. Och den här killen då är, ja, verkar ju vara, det är ju jättemärkligt alltihopa, alltså. Och sen visade det sig då att det här huset då, som han klättrade upp på då, och då fanns det ju flera olika förklaringar, och det låg inte inom perimetern, konstigt nog. Det var liksom undantaget, och det var ju lite udda, om man säger som så. Ja, visst. Och det minst tycker jag då, med tanke på att det var fullt med snutar in i huset. Ja, precis. Det var ju lite tokigt. Det var därför de uteslutade, för man tänkte ingen är så dum. Nej. Precis, alltså. Så, och varför man inte hade folk på taket på det här huset, det berodde på att de hade lutande tak det här huset, och det hade alla andra hus också så, inom perimeter. Och de bilderna som finns på de sniper som står där, det är ännu mer lutande tak då. Ja, men det här var ju lutande tak på, så det låg utanför perimetern, och så behövde man sin, ja, jag vet inte. Men sen om man köpte den här 1,5 meter stegen och klättrade upp på det där taket, det vet inte jag, men det är ju DN som påstår det. Alltså. I historien så gjorde han det. Ja, det står i det i alla fall. I DN, han knallade runt där med en jävla stege och ett gevär och satte den mot husväggen och klättrade upp.
Och det finns ju filmer på folk som ser honom på tåket och påpekar för polisen. Men det som är lite anmärkningsvärt i det här är ju det att när man kommer med de här bortförklaringarna från myndigheternas sida, deras offentliga förklaringar, så faller ju de, det blir ju lite tokigt då när man har det här huset som inte ingick i perimetern. Eller perimetern då. Och sen är det fullt med poliser i huset då. Och konstigt där. Och så säger man att det var sluttande tak, så vi behövde ingen bevakning på taket där. Ja, men det är ju bevakning på alla andra sluttande tak. Varför inte på det där? Det ligger ju liksom snudd på mitt i. Ja, men det sluttade för lite. Jaha. De andra taket sluttade mer. Ja, ja. Och vilket de faktiskt gjorde. Va? Så det måste ju vara det då. Om det är slut. Men man kan väl säga så här att analysen av det här, det bara pekar ju mer och mer mot att det är en jävla massa underrättelsetjänster inblandade. Då kan man ju faktiskt vända på det, och kan det möjligen vara så att man till exempel snappade upp de här kommunikationerna mellan till exempel Hillary Clinton och Barack Obama, eller kanske Sidney Blumenthal, kommer ni ihåg honom? Ja. Ja, det var liksom Benghazi-gate, det var vapenhandel, de här grejer. Ja. Han körde lite för hårt, bara man ville inte ha med honom. Nej, han fick inte vara i Vita huset överhuvudtaget. Ja, men Hillary hade inte emot. Men Hillary i alla fall en massa diskussioner om det här med att eliminera Donald Trump med hjälp av underrättelsetjänsterna. Och underrättelsetjänsterna var införstådda i det här. Och det som är så komiskt nu då, eller annorlunda, eller vad jag ska säga, det är att man direkt då alltså gick på exakta myndigheter och exakt specifikt material i det här. Den verkar som att de var väl förberedda. Mm. Och där ska man ju faktiskt ha i minnet då, att man frågar inte efter saker som man har redan, eller andra saker än man redan har svaret på i utredningssammanhang, och det gäller i de här sammanhangen också. Så som vi sa senast, att det här är dokumenterat ner på molekylnivå i princip, det kan vi nog betrakta som ganska hugget i sten. Och då ska det här spela upp sig då med underrättelsetjänsterna, då ska framställas för vad de egentligen är för någonting. Och då får ju motivet växa fram också. Vad ska vi med dem där till? Vi ska lönnmörda våra politiska ledare. Det verkar ju vara en populär grej. Ja, antingen våra egna eller andras. Det är inte så noga. Bara mörda folk. Ja. Vad är det för jävla stil? Ja, man vet ju inte. Det är inte vidare demokratiskt i alla fall, det kan man fan inte påstå. Nej, men det kan man ju säga, faktiskt. Inte alls, kanske. Inte nämnvärt. Nej. Det är i alla fall en sorts demokrati som inte jag är intresserad av. Ja, det där här är ju märkligt alltså. Det innebär ju en hel massa saker i förlängningen här. Och nu har man klassat det som terroristbrott, men vad ska man säga egentligen? Och nu börjar det höjas röster med att, ja, men hur blir det här då liksom, om man har tagit pengar från Ukraina som president då, Joe Biden. Ja. Och sen är man med på den här jävla serverlistan. Ja, där de här grejerna finns alltså. De här mejlen som har försvunnit. Ja, ni kommer ihåg det där med CrowdStrike och Bleachbit och såna här grejer. Jag gör det i alla fall. Mm. Ja. Det verkar ju som att man har liksom haft allting hela tiden, och man sa inte någonting om det. Vad läge? Nej, inte att veckla ut det helt i alla fall. Men det verkar ju att om det nu är så då, som det börjar bli här och gestalta sig, då verkar ju den dömande makten och den verkställande makten, den verkar inte sams. Den högsta domstolen dömer ut någonting, och Joe Biden skiter väl i det liksom. Han godkänner avskrivningen av studielånen, bara pang. Fast han inte lagat stöd för det då. Och det verkar ju som hela den jävla skiten är havererat. Om landskap och lag bygga, så är det ju svårt om den högsta verkställande makten skiter i lagen.
Ja, det. Vad ska jag säga? Alltså, det blir inte så mycket maktdelningsprincip i alla fall. Nej, det är de lite annorlunda. Det är funktionell i det läget. Det är ju... Nej, men då kan ju högsta domstolen bara gå hem liksom. Det är väl ingen som behöver bry sig om dem. Nej, om de skiter i vad de säger. Vad fan ska de säga något för då? Men hur kommer det så att han kan skita det utan amerikanska militären gör något? Vad håller de på med egentligen? Det verkar ju precis som de håller på med ett folkbildningsprojekt. Och att det till varje pris går ut på att få så många som möjligt att förstå det här. Innan det här så att säga effektueras på ett sätt som, ja, då folk kanske... Det är väldigt tydligt. Ja, precis. Alltså. Så lite lidande som möjligt kanske då. Ja. Och kommer du ihåg det där med Krokus? Det var väl något köpcentrum det där? Terroristattackerna. Ja, just det. Och det visar sig nu att ett internationellt team deltog i den här terrorattacken då. Och det här teamet inkluderade medborgare från olika länder, främst från Centralasien och Europa, sa chefen för Rosinfo Monitoring, Yuri Chikanchin. Och det finns många ryssar där, tillhör han. Ja, Chikanchin avslöjade inga andra detaljer eftersom utredningen fortfarande pågår. Ja, man vet ju inte. Kanske finns med dubbla medborgarskap. Så kan det absolut vara. Sen funderar jag, undrar om han bara menar de som deltog i själva attacken och var där och härja, eller om han även menar folk som planerar och finansierar och organiserar. Mm. Jag tror inte de har glömt dem. Nej. Det tror inte jag heller. Och en bra grej om man ska göra en sån här insats, det är väl att ha kontroll på telekominfrastrukturen, alltså transmissionen i nätet. Så kan man ju avlyssna alla. Mm. Det har ju funkat bra för folk att göra sånt. Så, ja, man kanske tog fasta på det lite grann. Ja, i alla fall senast då, ja, vad ska vi säga, ja, i november där och kanske 19 då, eller? Visst. Ja. Visst. Men alltså långt tidigare än det naturligtvis. Vi pratar alltså i princip 70-tal, i den delen i alla fall. Ja, alltså jag är inte helt säker på att internet någonsin egentligen har varit en djupa statens kontroll. Nej. I grund och botten, ja, precis. Utan det har gått ut på att bygga en kuliss i alla fall, som blir optiskt, alltså, eller pedagogiskt förståelig. Man måste nästan sätta lite björnbusemasker på dem och lite nummer på tröjorna och såna där grejer. De ska helst vara lika klädda också. Och det blir lättare då för folk i allmänhet att se. Ja, precis. Alltså. Ja. Och J.D. Vance har pratat med Tracker Carlson och där menar han då att Ukraina har liksom blivit en... Ja, en rumpstat. Ja. Ett rumhäng helt enkelt. Ja, ja, precis alltså. Och det kommer bli en permanent socialbidragstagare då till USA och NATO. Ja. Jag säger inte emot det. Nej. Det är precis så det var tänkt. Ja. Det förstår att folk bestämma. Ja, men ja. Man måste ju ändå säga att det måste ju finnas rätt många skådisar i det här för att hålla det här vid liv. För, ja. Men samtidigt så kan fan inte alla vara skådisar. Så nej, nej, så är det också. Alltså. Och de kan inte ens vara i majoritet faktiskt. Ja, nej, precis. Men många är de. Ja. Och på samma tema är ju Medvedev ut och far i vanlig ordning. Och han är ju saklig och kort. Och när han uttalar sig om Västukraina och kärnvapenkrig alltså, så är det fullständigt klart då att den här fallerade staten kommer aldrig att bli medlem av någon allians då som heter NATO. Och man har från NATOs sida bara ett intresse, och det är att förvandla Ukraina till ett verktyg för att förstöra Ryssland.
Och det kan man väl säga så här, NATO är vad det är då. Mm. Och igen, alltså som påpekat förut, varför existerar ens NATO idag när det skapades som en motvikt till Warszawapakten, mm. som är försvunnen så länge. Mm. Varför finns ens NATO kvar? Mm. Det är så jävla tufft. Ja. Men Medvedev, han är bra han tycker jag. Ja, och det finns ingen att prata med i väst nu. Och det är, ja... ingenting alltså. Ja. Det är värdelöst alltså. Det är mediokra församlingar alltihopa. Tråkiga och, ja, och maktgalna och ja. Jag önskar jag kunde säga emot här, men det kan jag inte. Jag vet vad det ja. Är. Ja, medelmåttor som nådde toppen med hjälp av Washington. I ryggen. Ja, men så kan man säga. Den verkställande handen på Djupa staten har ju varit Washington och Vita huset. Men fortfarande så sitter ju några med kontrollen över telekominfrastrukturen, kraftförsörjningen och naturresursutvinningen och banksystemet, inte minst genom Bank of International Settlements och regleringarna genom Baselkommittéerna. Och man kan ju inte säga att om man tar de faktorerna som jag räknar upp här nu, så kan ju, man ju inte med bästa vilja i världen säga att i de sammanhangen har inte svenska intressen haft så mycket att säga till dem. Så kan man inte säga. Nej, med bästa vilja kan man inte säga det, utan det var en dålig vilja om man ska säga det. Ja, faktiskt alltså. Och ja, trångsynta vasaller med, ja, och så lite invektiv också lägger han till i vanlig ordning. Och ja, det är att prata om en sak och göra något helt annat, diametralt motvänt alltså. Men viktigast av allt, ja, det ska gå dåligt för Ryssland helt enkelt. Och ja, det ska rasera Ryssland och... Ja, man ska helt enkelt inte ta sådana här människor på allvar. Och jag vet inte, svensk press, vad ska vi säga? Ja. Och tala om att inte ta på allvar, ja. Ja. Och man förhandlade då om fred med Hitler och ja... Konstigt, alltså det USA för oss förhållande till Hitler, Wall Streets förhållande till Hitler, City of Londons förhållande till Hitler. Ja, konstigt alltså. Mm. Och ja, Ukraina kommer att få fred på Rysslands villkor, det blir inget annat alltså. Och NATO håller på och pustar och frustar och låter och lever om och grejer har sig. Men ja, det här med och koka bajsvatten alltså. Ja, jag vet inte alltså. Det kommer stänka över tror jag alltså, jag vet inte. Man kommer inte nog att det stänker över, det kommer nog fan träffa en fläkt också. Ja, det verkar nästan så alltså. Ja. Det är lite speciellt det här nu måste jag säga. Och ändå ligger det ju som säga fred i luften. Alltså, han far ju runt som en skollad råtta. Viktor Orbán. Ja, och det han sa ju. Jag läste någon, undrar om inte jag delade. Det är till och med på min sida. Det är liksom att han säger ju rätt ut nu att så fort Donald Trump har blivit vald så kommer han att sätta igång med sin fredsplan. Han har en mycket välarbetad och väl genomtänkt fredsplan. Vem sa det? Orbán. Ja, visst. Ja. Och det stämmer nog ganska bra. Det tror jag. Ja. Men frågan är ju någonstans då i det här om Kamala Harris ska vara kvar och hur man ska nästla in då Hillary och Big Mike. I det här. Men när det gäller Hillary och Big Mike så finns det ju, det är ju praktiskt att de kör kampanj alltså. Och då går det ju liksom med de här avklassificerade grejerna för
De är avklassificerade för länge sedan av Donald Trump. Men så de finns ju, de kan man ju beställa då genom sådana här FOIA, Freedom of Information Act då. Och då får man ut dem där, och har man dessutom då redan delat ut det där till utvalda delar av kongress och senat, ja, då är det ju som det är, då går det inte att tröga sig och stonewalling då. Alltså, mm, Stockholms byråkrati behandlas skulle man kunna säga också. Mm. Det kan man absolut säga. Ja. Det kan man absolut säga. Mm. Ja, Peter Eriksson tycker att han låter inte riktigt diplomatisk, så det vänder sig nog till egna befolkningen det här mest. Alltså. Jag vet, det är väl lite utan att kanske, men det vänder sig nog fan till världsbefolkningen också. Ja, jag tycker det där är lite... Jag gillar. Ja. Nej. Ja, Snäsanna tycker att inte heller västländsk språk låter sådär vidare vackert eller diplomatiskt. Nej, det kan man ju säga. Kanslisvenska är det falskat som finns alltså. Och till just för den sakens skull ju. Så är det. Ja, och det är kanske dags att ge tillbaka på det språk som väst lär förstå. Och det... Jag tror inte det är så tokigt av Medvedev faktiskt, att när den här äckliga, falska kanslisvenskan börjar ljuda att liksom, nej men drick en hink bajsvatten, din fula jävel liksom. Mm. Ja, det är liksom lite åt det hållet nu. Ja, för det har ju alltid byggt på den här falska vänligheten och... Ja, falska solidariteten. Ja, konst, alltså någon... falsk respekt och så vidare, och det har till och med gått så långt, respekt det är ingenting man förtjänar, utan det är någonting man ska få. Ja, det är någonting man kräver nu för tiden. Ja. Det är för jävla idioti. Ja. Den 17 juli 1945 var det Potsdam-konferensen alltså. Så är det. Ja. Och det här var ju en speciell grej, Josef Stalin, Harry Truman och Winston Churchill, senare utbytt mot Clement Attlee. Ja, och vad skulle hända med Tyskland här efter andra världskriget? Och man fattade beslut gällande då total nedrustning och demilitarisering och likvidation av nationalsocialistiska partiet och förhindrandet av nazipropaganda och de här ertappade då skulle ställas till svar då. Av nazifiering helt enkelt. Ja, inför domstol. Så, nu gick det inte så bra med Nürnberg och det här. Vi kommer ju ihåg då Hermann Schmitz och gänget där då. Det var ju lite tråkigt alltså. Ja, faktiskt alltså. De blev ju dumda. Ja, 4 års fängelse för anstiftan till världskrig med 60 miljoner döda. Det var ju... Det var mer än vad Wallenberg fick du. Ja. Ja, det var det. Det var det minsann, ja. Ja, nej. Galjumor i vad det är. Ja. Nürnberg-rättegångarna, ja. Faktiskt. Mm. Ja, det där det blev ju inte så där riktigt bra med den här avnazifieringen. Man tog ju liksom aldrig tag i det som var orsaken till det där. Det gick liksom under radarn, och det tog ju inte så lång tid efter det här då, 1945 då. Man kan ju säga att det hade redan börjat då, det här med Operation Paperclip och så vidare. Ja. Mm. Och jag vet inte hur mycket avnazifiering är det att ta toppnazisterna och ge dem ny identitet och nya liv i andra länder. Mm. Ja, men jag vet inte, de kanske slutade vara nazisterna. Ja, jag vet inte, men ja. Men det är inte riktigt vad fan en nazist är, om man ska vara ärlig. Nej. Och det där är lite konstigt alltså. Ja, vet inte. Märkligt. Ja. Och ja, de här universella erkända principerna som ligger under då etableringen av fred och säkerhet i Europa och runt världen. Och där kom det här. Och man kan väl säga så här, det måste ju ha blivit något fel i grunden. Mm. Jag menar,
att man gör då direkt efter det här med Bretton Woods då, att man gör dollarn till världshandelsvaluta. Det var ju ingenting som man med bästa vilja i världen kunde tänka sig låg liksom utanför vad som hade att göra med banksystemet. Det tror jag inte på alltså. Nej. Det var nog inte många som tog det sådana. Nej, men ändå så gjorde man så här. Och man, bara det liksom med de här jävla typerna då som kallar sig för nazister och sånt här då. Och tycker det ena och det andra. Men alltså, Bank of International Settlements efter reformationen av det tyska banksystemet. Det stod ju liksom intakt rakt igenom hela resan. Det var inte ett pip om att ändra på det där. Inte ens från Adolf. Nej, inte ens från Adolf. Nej. Den stora räddaren. Ja, faktiskt. Vi kommer ihåg vilka diskussioner vi hade med den där, vad han nu hette. Haft några stycken med några Hitler. Ja, men vi hade ju en sån där riktigt speciell, han som pratade tyska. Och det var ovanligt. Riktig stjärna. Ja. Och ja, det här är vad man ska säga egentligen. Det är på dagen då, det kan ju vara värt att komma ihåg det idag. Det kanske är dags för det internationella samfundet att göra en insats på riktigt. Att klara ut vad som är saklig grund i de här sammanhangen. Inte hålla sig med allt det här andra. Men redan tillkomsten av Israel på de grunderna där. En religiös historia på något konstigt vis, jag vet inte. Och ja, ju fler som hade den religionen, ju större kunde man bli. Eller hur fan funkar det liksom? Desto mer demokratisk kunde man bli. Ja, jag vet inte. Det är ju som det är liksom. Ja, alltså en religiös... Alltså, ja, jag vet inte. Det är klart, vi har ju kungliga demokratier. Så varför inte religiösa demokratier? Det är så jävla dumt som man... Ja. Jaha, och det har kommit upp animationer på den här skottvinklar och annat. Och det är klart att när man börjar rota i det där, då konstaterar man ju då ganska så raskt att det här är något helt annat. Ja. Något diametralt annat än vad de har påstått. Och där får man väl nästan säga då att det liksom, ja, det har nog varit väldigt många som har varit väldigt mycket under uppsikt väldigt länge. Det får man nog ta för givet, ja. Mm. Faktiskt, ja. Ja, det där är ju verkligen udda. Och en sak som är också faktiskt så här långt gånget i spelet, om det nu är som så att djupa staten verkligen lyckades skjuta av en bit av Öra på Donald. Mm. Då är det faktiskt första gången jag blir nervös över fler fel ord alltså, men då nej. Alltså jag tror det var... Jag var inte riktigt hundra på det där. Ja, men du vet, i dagens läge så finns det ju alltså målsökande ammunition till och med. Alltså. Och du vet, de kan påverka kulbanor och fan och hans mormor nu alltså. Och när man säger, när de säger att de har den högsta möjliga teknologiska utvecklingsnivån närvarande på platsen, då menar de nog det alltså. Ja. Men jag måste ju erkänna så, hur välutvecklad teknik det ens finns, så inte fan har jag lust att stå där och vänta på att någon ska skjuta av en bit av örat på mig. Det kan man säga en gång. Ja, vi vet ju att det som är det här. Jag vet inte. En sak vet jag dock, det är inte skitsvårt att fejka det där. Nej. Men han ligger ner i täcket av folk i nästan en minut. Det är ju jättesvårt att få ner på ett blödande öra. Eller få det sitt blödande. Jag pratade med lite folk faktiskt igår som jobbar som persare. Ja. Och just jag tyckte det var väldigt lite blod. Mm. Ja, det blöder satan.
Ja, öron är inte det, så det är inte det du har mest blodcirkulation. Ja, ögonbryn och sånt blöder ju. Det blöder mer. Ja, men det blöder ju tillräckligt mycket i öronen. Men gör du en piercing där på någon och fastnar, så nog fan börjar det rinna till slut. Det är helt säkert. Jag fick en puck på örat en gång. Det förklarar en hel del. Nej, nu ska jag ta. Ja, men det började. Ja, men då det blödde ju satan alltså. Men sen fick jag stoppa in plastbit i det där då. Eller de stoppade in plastbit för inte örat skulle hänga som på lille skutt liksom. Du är en riktig reservdelsmänniska. Ja, sådär alltså. Ja. Europa tittar på svenska värnpliktsmodellen nu, förstår du. För att lösa bristen på soldater. De sa ingenting om att ingen vill komma mönstra och såna här grejer. Nej. De bara sker. Tyskland, Nederländerna och andra tittar på Sveriges system som undersöker mer än 100 000 tonåringar om året när de skickar ut 100 000 lappar och bjuder in cirka 25% av dem till fysiska och mentala undersökningar. Och väljer sedan ut de starkaste för att tjänstgöra armén mellan 9 och 15 månader oavsett om de vill det eller inte. Jag skulle säga så här att om jag läser, vad jag läser i det här, det innebär att Tyskland, Nederländerna och andra kommer att rusta av och neutralisera sig. Och jag vågar påstå att även Schweiz är på väg att neutralisera sig på riktigt. På riktigt, ja exakt. Ja, faktiskt. Det var första gången i världshistorien i så fall. Mm. Men den där mönstringen vi har haft här i många herrans år, så fan vilket underbart verktyg för den djupa staten. Ja, ja visst vet du. Jo tack du. Jo tack du. Ja. Men som sagt, beklämmande egentligen alltså. Faktiskt. Mycket beklämmande alltihopa. Kan jag säga att jag tycker. Faktiskt. Det är tragiskt. Mm. Mänsklighetens historia innehåller en hel del tragik faktiskt. Det kan man säga. Och innan man... Här är det roliga jag fick alltså. Heroin faller från himlen i Pakistan, förstår du? Afghanska levererat. Annars brukar man ju prata om det manliga underlivet som det himmelska mumset inför kvinnor då. Det blir de glada av. Men det här vet du fan om det inte är strået vassare alltså. Ja, afghanska narkotikahandlare har kommit på ett originellt sätt att leverera droger till grannlandet Pakistan. I gränszonen har afghanerna byggt en slangbälla från vilken de skjuter granater som innehåller droger mot grannlandet. Ja, kanske är det, och sen kommer något jättekonstigt så här som jag, det här är från ryska medier alltså. Och kanske det är värt att vända sig till den israeliska arméns erfarenhet och bygga en riktig katapult för droger vid gränsen. Ja, vad menar de? Menar de att den israeliska armén är liksom som enda armé i hela världen? Inblandad i, ja men alltså, nu, man måste tänka så här nu med CIA och man måste tänka på diplomatpost, man måste tänka på Guantanamo, måste militärbaser och så vidare och den relativt begränsade tullverksamhet som bedrivs i samband med militär verksamhet i de sammanhangen. Ja. Ja. Det räcker med att flyga. Militären har mycket, men någon tullverksamhet har de inte på det sättet. Nej. Militära kärre brukar inte... överhuvudtaget militära farkoster är ju inte sådär... jag känner inga... De är inte undersökningsvänliga. Nej, inte på det sättet alltså. Och alla fattar ju liksom att om de inte vill... Ja, men då har man grejerna någonstans där de i alla fall inte får tillträde under inga omständigheter. Naturligtvis. Ja. Jag menar, det finns ju, om man tar Orion till exempel, hur det var. Där hade man ju som var uppdelad i, ja man kan säga, styrbord och babords sida kan man säga. Och den enda som fick vista på båda sidorna, det var fartygschefen.
De andra fick ju liksom inte vara på andra sidan. Så det räckte. Ja. Inte ens inte besättningen ens alltså. Mm. Nej. Ja. Man hade en besättning som fick förtöja på styrbordssidan och en annan som fick förtöja på alltså. Så illa var det. Ja men typ alltså. Ja. Sådär. Det var ju liksom. Ja. Och det är ju lite likadant då kan man säga med de här militära platserna i institutionerna som ligger då på strategiska platser givetvis. Och att då, ja, att Israel inte skulle vara med inblandat i det, det har jag svårt att tänka mig. Det har jag inte bara svårt att tänka mig, jag kan inte ens tänka den tanken. Ja. Jag vet vilka som startar Israel och hur. Ja. Varför? Och ryska utrikesministern Sergej Lavrov, han är ju i New York där och bara det liksom. Tänker han åka till Florida också troligt? Nöjer han som åka till Trump Tower? Det är det som är frågan. Ja, vi får se. Ja, precis. Och han har hållit ett möte i då FN-huset då med Peter Sijart. Och han noterade där vid det mötet då att betydelsen och vikten av att diskutera implementeringen av överenskommelsen mellan ryska presidenten Vladimir Putin och den ungerska presidenten eller premiärministern Viktor Orbán. Och Sijarto sa att han diskuterade ryska gasleveranser till Ungern och ja, Orbáns visit i Moskva med Lavrov, ja. Ja. Vet du vad han gör i Litauen samtidigt? Ja, där har de något, vad heter det, portar de på restaurangerna, var det inte där? Eller var det Estland? Ja, det kan ha varit, vet jag inte. Men det jag tänkte på, det var igår jag läste det. Där gick presidenten ut och sa att nästa år ska de minsann vara avkopplade från ryska kraftproduktionsnätet. Ja, visst. Yep. Ja. Grattis, tänkte jag. Ja, men de kan väl ha sådana här små modulära också. Det går väl bra i försök. Jo, fine. Yes, ja. Absolut. Ja. Men, ja. Vi får se. Ja, det är mycket speciella tider. Och Lavrov pratar med schweizarna alltså. Och det är schweizarna. Ja, som har velat ha det här mötet. Mm. Det var de som ville ha det. Ja. Och vi har ju schemalagt det här mötet idag speciellt för den här då, för ni ska få det göra det bekvämt och närvara sig i Lavrov då. Innan det här börjar, vad menar han med det? Ja, vi kanske får reda på det. Tror du inte det ligger någonting i det här med vad som ska uppnås i det stora hela med avmilitarisering? För egentligen så är det ju ingen som är i behov av den här enorma upprustningshistorien. Och då går Saab bättre än någonsin. Redan där skulle man ju kunna misstänka att det här håller på att bli lite tokigt. Men, ja. Jag vill säga att ingen är i behov av det, så det stämmer ju inte. Saab blir ju det. Ja, okej då. Ja. Jag säger inte emot det här, det gör jag inte. Faktiskt, ja. Och det här var alltså organiserat på, ja, man bad om det från Schweiz sida helt enkelt. Mm. Ja, ryssarna ställde upp och ordnade en fin tid som var bekväm för Schweiz. Ja. Det var ju schysst gjort. Ja, faktiskt. Och Schweiz har ju inte så mycket att komma med i de här sammanhangen. Nej, de har banker och choklad och djurkur. Ja. De har ju faktiskt Europas finaste demokrati med folkomröstningar där de får bestämma, vet du. Ja. Ja. Ja, du får inte himla med ögonen när jag säger sådana bra saker. Okay. Jag håller masken. Jag tänkte nu ställa det här med skinface, men nej. Ja, nej. Nej. Och EU hotar EUs hot uppmuntrar Ungern att satsa ännu mer på den här fredsprocessen, säger Sijarto. Och
Ja, och Europeiska unionens ledarskap hotar ju bojkott det här som vi sa senast då, och inte förhandla med Ungern. Och det leder bara till att Ungern kommer stå på ännu hårdare i den här delen. Stämmer ja. Igen på topp i EU, vad det ja. Verkar. Och alla krigshetsande politiker i Europa, ja, som hoppade upp då efter den här fredsresan då. Ja, och de har hotat med bojkotta och inga förhandlingar och lalala liksom. Demokrati är sitt krigshetsande prydo. Ja. Det är så jävla sinnessjukt. Orbán försöker fixa fred. Ja. Mm. Och han åker runt till Xi Jinping som är världens värsta diktator. Och han åker till Vladimir Putin som är världens värsta diktator. Så åker han till Donald Trump som är en helt galen diktator. Ja, precis. Och man kan ju nästan säga så här. Men om vi lyckas hålla liv i det här ett tag så slutar det med att alla de här andra länderna utom Sverige kommer vara eniga om att nu är det fred och sen då blir det fred. Och vi får helt enkelt kriga. Ja, men lite som på den gamla, ja, men som på den gamla goda tiden, alltså på 1200-1300-talet där när vi var ute och rövade som bäst liksom. Mm. Vilket vi inte visste så mycket om. Nej. Det tycks ju vara det enda vi har gjort i princip. Ja. Men det, och så mycket kan man ju säga i alla fall så här, lite grann med facit i hand så här att det gick ju inte så jävla bra där, alltså det gick ju mest ganska dåligt. Och ja, på något vis så verkade ju de här statsmakterna hela tiden för starka för legoknäkteriet då. På något vis. Och då kommer man väl kanske på då att då får man väl ta det här på något annat vis. Till exempel via administrationen och byråkratin. Och för all del då även ekonomin och genom då bankerna och pengar. Man bygger ett system som alla ska leva inom och så kontrollerar man det systemet. Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Och Kina är klara för att samarbeta med Ungern och bidra till utvecklingen av situationen i Ukraina. Ja, det är han ju också diktator, det såg vi. Ja. Och Och det här säger den kinesiska utrikesministern under en telefonkonversation med då Siart. Och igen, de håller ju på som fan alltså. Och vad gör Sverige? Vad gör svensk media? Ja. Vad rapporterar svensk media om det? Jag vet inte. Det kanske inte spelar någon roll i det här. Nej, det är just det. Man vet inte för de gör det till det. Nej. Jag vet inte, det här med att skapa politiska forum och överenskommelser, men problemet är ju det här någonstans att de här länderna förstår ju att det här systemet är så att säga rökt. Det är färdigt. Det är skuldmättat heter det då. Ja. Ja. Och ja, det är ju konstigt om alla de här länderna kan enas så här lätt och bra. Och vi sitter liksom på fel sida om staketet och ingen enda politiker adresserar det whatsoever. Vilket i och för sig inte kan komma som en överraskning för någon numera. Det gör det inte, men det gör det inte mindre pinsamt för det. Nej, det kan man ju säga. Och jag har sagt det förr och säger det igen, vi kommer bli det. Det är bara Sverige, möjligtvis någon baltstat som kommer att stå kort till slut och säga att vi måste ta Ryssland. Ja. Ja. Trump säger att Taiwan kommer att behöva betala för USAs skydd. Ja, han kör på i gamla uppvanda spår. Ja, och Taiwan tog vår chiptillverkning från oss. Jag menar, hur dumma är vi egentligen? De tog över all vår chiptillverkning och nu är de oerhört förmögna, sa Donald Trump. Nu man låter som det här med... Dom och Pelosi. Ja, precis. Ja, just det, ja. Hon hade ju en massa aktier där. Ja, just det, så var det. Han håller ju på hammar på det, precis. Ja. Ja, därför är det inte mer än rätt att Taiwan nu får betala tillbaka för att erhålla amerikanskt beskydd enligt presidentkandidaten. Och, ja, jag vet inte. Det verkar ju som att
det kommer i alla fall inte Xi Jinping uppfatta som så dåligt. Nej, det kommer han inte att göra faktiskt. Nej. Inte och heller han utrikesministern, vad han nu heter. Kinesiska namn är ju inte min starka sida. Nej, nej. Nej, men de kommer inte, nej, Kina kommer att tycka att det låter ju fan bra. Ja, exakt alltså. Det kommer de att göra. Ja. Wang Yi heter han. Brövligt. Mm. Ja, jag lär ju inte komma ihåg. Nej. Ja. Och som sagt, vi hoppar ner på riktig jävla mikronivå alltså. Nu hittades polisen i Sundsvall brister på den här centralen då, det gamla kasinot. Som är kanske den dyraste restaurangrenoveringen. Ja. Där fick man gräva ut rätt mycket under havsytan om man säger som så. Ja. Och gamle Blus jobbar i det här en sväng. Alltså, ja. Ja. Ja, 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 ja. Ja, men vad fan, det hade någon Sundsvall som, ja. Ja, det blir bara dubbelt så ruttet och det blir dubbelt så sämst och så vidare. Och det värsta är väl att man ja, jag vet inte, för kan jag känna mig jävligt arg liksom sådär på det där. Att de måste jävla nonchalanta och ja, ignoranta ska jag säga. Mm. Men nu börjar jag väl känna sorg. Ja. Alltså de är liksom som de sagt färdiga så där, det är som ja, ja, det är så bottenlöst, det är som med hundar, nej, det går inte liksom, det är jättetragiskt alltså. Ja, faktiskt. Sen har vi ju det där med konflikter, det är ju som du sa här nazistens förra veckan, det bästa sättet att hantera konflikter är att hantera sig själv. Ja. Jaha, och ja. Det var någon, man sköt den då i Milwaukee. Jag tror det. Mm. Innan han kom till skott själv då. Ja. Det fungerade tydligen. Ja. Och jag vet inte. Mm. Vad ska jag säga om det? Det är ju sant. Så jag menar, de som ligger riktigt dåligt till, de har bara en chans att komma loss. Alltså. Det är fan Donald Trump. Men det, inte ens det kommer ju räcka. Nej. Men det är ju inte så att de som motverkar det tror att Donald Trump är odödlig, det tror jag inte. De är nog jävligt medvetna om att han är människa, han är också bara ett andetag från döden hela tiden. Ja, ja. Det finns garanti. Så att det inte finns någon backup. Precis. På hans kväll. Det är klart att det finns, det är ingen diskussion. Liksom. Men samtidigt, desperata människor gör ju desperata saker. Mm. Vi pratade om slaget vid Kursk lite grann förra gången, stridsvagnslaget. Förra gången. Och det var väl möjligen lite klumpigt av mig då sådär att jag skulle väl tagit upp det här med ubåten då. Ja, okej. Okay. Och hon då förliste då. Och den där plockar man upp från lite djupare än Estonia ligger på kan man säga. Något djupare. Ja, och så vidare. Men hur det gick till det där och den versionen, den offentliga versionen, ja. Och man kan väl säga så här att när en sån grej händer och hela, en bra bit av fören var ju borta på den alltså. Och då var det en bild då som kom upp i flödet. Men jag såg den först i går. Och det var ju lite tokigt kanske. Och när det gäller ubåtarna så är ju det så att säga en del av underrättelseinhämtningen för ja, underrättelsetjänsterna. Det är ju så. De ligger där och lyssnar och har sig liksom. Och ibland är det nära en incident och så vidare. Det är jakten på röda oktoberleken alltså. Men de här grejerna spars ju dokumenterade. Är det någonting annat som har hänt än att man gick på en andra världskrigsmina och sådär, eller vad man nu påstod att det var? Ja. Då finns det dokumenterat. Det kanske man ska tänka på också. Och det här är ju någonstans, jag kommer inte ihåg vad det kan röra sig om, slutet på ja, andra halvan av 90-talet i alla fall. Ja, eller kanske ända fram 2000, jag vet inte. Något sånt där. Ja, jag måste googla det för att få. Men det hände under mitt liv i alla fall. Det är ja, länge ja. Sedan.
Ja. Det var ju långt innan jag var intresserad av de här sakerna. Ja. Sådär. Och man från initierat håll då, i alla fall folk som var chefer för ubåtsflottiljen och sådär, som gav sin syn på det här då, och ja. De var inte helt övertygade. Nej, Om nej. det kan man väl säga, det var nog inte jag heller, trots att jag inte är så intresserad på den tiden. Det förstod man ju redan då, att det där är ju någonting som de inte talar om hur det är ändå. Ja, frågan sen, var väl om inte det där var ett försök till anslag i att eskalera konflikten mellan Ryssland och USA. Ett mycket möjligt alternativ, definitivt. Ibland. På den tiden som djupa staten kanske fortfarande kunde sprattla lite mer. Lite mer kraft än vad de kan idag. Typ så. Det är väl inte alls som möjligt. Ja, ryssarna är... Ja. De vet när kärleken knackar på dörren, så vet de på vilken sida han knackar. Ja, det är ju så. Och senatorn Bob Menendez dömd på alla åtalspunkter för muter och korruption. Ja. Och vägrar avgå, och inte nog med det, har dessutom skrivit upp sig som oberoende kandidat i... Ja, i det rätta valet. Ja. Nästa val som uppefanns till. Ja. Till och med Chuck Schumer har gått ut och sagt att han borde... Ja, exakt, ja. Och tydligen det här med Menendez, han har ju tillhört de här antagligen. De som har varit skyddade av systemet. Det verkar vara sämre med det nu. Ja. Och det var ju tråkigt. Faktiskt. Ödlund tror att det blir stora uppslag i svenska tidningar och extrainsatta sändningar i SVT av det här. Det är så faktiskt. Ja. Jag kommer nog lägga hela helgen på det, både Aktuellt och Rapport. Men precis. Riktigt djuplodande saker. Ja. Trevligt möte med den forne premiärministern Boris Johnson. Very fine guy. Säger Donald Trump. Och ja, många är ju då på min sida till exempel. Ja, de är lite skeptiska till Boris. Och det beror mycket på att han var så dum när det gällde det här med vaccinet. Jaha. Okej. Jag vet inte. Det är inga problem faktiskt så. Så att det, jag tror det borde vara mer än vad hans uppförande var gällande Ukraina som folk. Ja. Men visst, man får vara sur på honom. Och vilken om man vill. Ja. Men jag kan väl säga så här, att jag är fullständigt övertygad om att han vet hur man spelar för att vinna, och han kommer att vinna. Och det är någonting som faktiskt han får hjälp med av flera andra. Och han är ju då på Gagnas konvent där han träffar Trump. Det fanns en artikel på Gateway Pundit där han står och talar. Och jag tror det är fem personer i lokalen eller något. Men Donald håller fortfarande på honom. Gör han. Och det gör han ju med faktiskt. Ja, det gör jag också. Mycket du, Nashville-dammen håller på och... Ja, såg jag. Det såg jag. Det är mycket dammar och vatten. Ja. Det, och det var ju förra myset. Ja, det var nog måndagsmys. Vi pratade om Kina och regn och damm. Jag kollade upp det lite grann på YouTube och sånt. Det finns en hel del. Det regnar. Kina är ju stort. Det regnar inte överallt. Men det regnade mycket. What's the water? Vi får se. Jaha, tre skador efter att ett träd fallit i centrala Stockholm. En bok var det tydligen. Jaha. Berzelii park där, och där under finns det tunnlar i alla fall, det är helt säkert. Det finns en jävla massa tunnlar där omkring.
Jag delar inte helt mellan hålen i den här märken. Nej. Så det verkar vara urgröpt. Och det roliga, eller festliga i det här, det är att polisen kommer inleda en förundersökning om vållande till kroppsskada med Stockholms stad som misstänkt. Jag skulle kunna säga att jag tror att det får inte stå så där stora träd med avseende på rotsystemen. Och att de är inte... Är det fullt i tunnlar där så går ju liksom inte det. Kan inte ha rötter som stränger ner hur långt som helst. Nej. Det är precis när de bygger en jordkällare eller har en jordkällare. Du kan få inte ens ha hallonbuskar uppe på. Mm. Rötterna tränger ner och förstör. Ja. Almarna tänker jag på i Kungsträdgården. Vad kan det ha handlat om? Tunnelbanan kanske? Kanske. Det var nog inte bara almsjukan i alla fall. Jag tror faktiskt inte så här i backspegeln. Nej, det tror inte jag heller. Det har nog alltid varit fler aspekter än det som har förutförts faktiskt. Mm. Det tog några decennier att förstå det, men nu förstår jag. Ja. Och Viktor Orbán, han säger att Europeiska unionen är en briljant idé, men dess implementering har blivit fel. Alltså vi vill ha en union av europeiska länder då, inte en United States of Europe. Ja, det beror ju på vilka vi han omstämt. Alltså, det är ju med perspektivfrågor. Ja. Jag säger absolut inte emot honom, jag håller ju med honom. Men när han säger då implementation has gone wrong. Nej, det har de inte. Det har gått precis. Ja, precis, ja. Men igen, jag säger inte emot honom. Ja, man får nog se som att han tänker sig att det skulle ha varit så. Ja, alltså, men det, ja. Ja. Jaha. Så är det när vi har i Europa. Vi har massa olika länder. Vi måste samarbeta. Om vi inte samarbetar så konkurrerar vi. Ja, nej, det... Ja. Vad finns det som helst? Ja, då. Ja. Antingen så slåss vi eller så lever vi i fred tillsammans. Ja, det är ju det. Och vi är ju inte största landet som kan tvinga oss på alla andra. Tvinga på vår vilja på alla andra. Det går inte. Inte utan massa valutafinansiella system och Stockholmsbyråkrati och sånt. Nej, precis. Alltså. Ja. I alla fall i nuvarande form. Ja. Med byråkrati kommer alltid och ekonomi och pengar blir dras med tåg till, men i den formen det är nu. Och Talse Gabbar tycker att vi behöver ledare i Vita huset som är hängivna konstitutionen och försvarar våra av Gud givna friheter och rör utvecklingen till en mot en fredlig och prosperous, vad ska man säga, nu ska en berikande kan vi väl säga så här. Annars låter så materialistiskt annars. Och Vance och Trump är alltså sådana ledare och hon ser fram emot att göra allt hon kan för att få dem valda i november. Jag så var det med den saken. Så var det med det. Ja. Och jag menar, igen, jag kan inte säga emot det. Jag skrev en kommentar där faktiskt. Jag skrev den här kultur och historien vi berättar om oss själva för oss själva. Mm. Och individen är alltså ansvarig för det beteende den kultiverar. Ja. Det är inte skitsvårt egentligen. Ja. Just. Och vad är det för beteende vi kultiverar? Är det fred och försoning eller krig och splittring? Ja, det kan man fråga sig. Frågorna är retoriska för dem. Det är bara individer som kan svara på dem för sig själv. Ja, det är speciellt alltså. Mycket så. Men det handlar ju om det. Men nu är väl tiden, nu måste det fan enas. Ja, det är så. Det gäller här såväl som där. Oh ja, det är globalt. Och när det gäller den sittande politiska adeln så kan man ju säga så att det finns ingenting att enas om. Ja, vi kan enas om att de kan försvinna. Ja, det är väl ungefär det. Positioner, ja.
något annat. Och sen har han varit på kampsportgala igen och träffat... Ja, det är en ny bild igen alltså. Ja. Okay. Så. Ja. Så tolkar jag i alla fall. Ja, jag har ingen aning. Ja. Han är ju från 10 juli. Mm, men han är ju stor fan av både Donald Trump och Vladimir Putin. Han är en riktigt dålig människa. Ja, det är han ju. Dessutom fick han väl anägla gym och sånt bort i Ryssland och de blev utsatta för undersökningar. Ja. Ja. Khabib, va? Khabib. Khabib. Ja. Det råder en enhetlig hysteri på ukrainska kanaler om utnämningen av Vance till vicepresident på Trumps vallista. Ja, vilket elände alltså. Ja. Denna karaktär är en av de mest anti-ukrainska figurerna i USA. Han krävde att Putin skulle ges alla ockuperade områden i Ukraina och försökte med all sin kraft att störa tilldelningen av 60 miljarder i bistånd till oss i april, skrek administratörerna av ukra-patriotiska kanaler. Nästan 10 000 ansikten röda av hat under stolpen visar storleken på deras besvikelse eller besviknas armé. Ohio-senatorn J.D. Vance har kallats en större trumpist än Trump själv alltså. Ja, vad ska man säga alltså? Jag tror vi kommer få höra mycket mer av J.D. Vance i framtiden. Jag tror han är där för att vara med ett bra tag. Ja, det kan ju vara så. Det kan det ju vara. Jag skulle inte förvåna mig det minsta. Nej. Och ja. Ja. Han kallade idén att hela befolkningen i Ukraina enhälligt stöder motståndet mot Ryssland för löjlig och absurd. Ja, och han bedömde Vladimir Putins intervju med journalisten Tucker Carlson som otroligt bra. Alltså, jaha. Ja. Konstigt. Jag är med. Ja, hur det kan bli alltså. Det verkar ju som att det håller på att gå till sig. Och så kommer vi med den här speciella här som är Rysslands försvarsministerium då. Eller försvarsdepartement säger att den första militära personal som skjuter ner ett amerikanskt F-15 eller F-16 flygplan kommer att få då 15 miljoner rubel. Ja, men det står ingenting om... Det är inte hur mycket pengar det är, men det låter ju ganska mycket. Ja, och man kan säga så här att det kommer ju säkert vara frestande för alla ukrainare att få så mycket pengar. Eller alla ukrainare. Det är väl inte helt möjligt. Nej. Och man kan ju dela med kusken då. Han kan ju få en hacka om man hoppar bara. Ja, visst. Absolut. Splitta 50-50. Ja. Igen, jag vet inte hur mycket en miljon rubel är så. Men det, nej, men det är nog bra. Det är en 10 spänn i alla fall. Ja. Putin sa ju en gång akter för att anlita legosoldater i era konflikter, för man vet aldrig åt vilket håll de riktar sina vapen beroende på vem som betalar mest i lön. Så är det ju. Ja. Tänka sig. Ja, och tänk att tolken inte gillar den svenska översättningen av Sagan om ringen. Du, när jag såg det där posten igår, det är ju en bild på han. Ja, Olmarket. Jag såg den bilden först. Jag tänkte, vad fan har han gjort för kriminell? Men sen såg jag bara att det var, inte kriminellt på det sättet. Men, Men det var jag. Jag hade faktiskt ingen direkt koll på det. Men jag har ju läst Sagan om ringeböckerna på 2-3 gånger. Alltså, nu och jag gillade framförallt, det var ett väldigt rikt språk. Och så. Men originalet är ju tydligen mer svenskt. Alltså. Det är väldigt kort, rakt och enkelt. Spartanskt nästan. Ja. Det är ju lite därför han inte var så där gönöltolken. Och det kan man ju förstå. Ja. Vad är det för jävla översättning? Och dessutom, när han dessutom ändrar detaljer i själva historien och mycket, mycket mer. Ja.
Och som sagt, Lavrov och Sakharova i New York. Det är de. Mm. Och möter folk. Ja. Och USAs militär, ja, slog som samarbete med Sverige. Och det blev New Yorks National Guard också. Mm, det bidde det. Det bidde det, ja. Ja. Det kanske för att de ligger närmast eller för att de har en stor tunnelbana. Ja, de har mycket tunnelbanor, för där har ju i alla fall de varit aktiva på senare tid, National Guard. Och de har ju viss tunnelbana och i de här tunnlarna i Sverige då, så i Stockholm då i alla fall, så varnar man om för radonrisken i Stockholmstunnlarna. Man kanske måste stänga av dem och göra undersökningar, man vet ju inte. Nej. Mm, är det fem mil? Är det 5 mil långa tunnelsystem som man sköter? Jaha, då finns det andra tunnelsystem som andra sköter då? Eller vad? Ja. Det finns ju på många olika... Ja, precis. Vad konstigt. Det är ju så mycket märkligt här nu för tiden alltså. Och som sagt, National Guard springer runt och vimsar ner i tunnelbanan i New York där. Ja. Vilket givet jag kan förstå, för de har haft jävla problem med människor som puttar ner folk på spåret och tänder eld på andra. Och ja. Mm. Men det finns ju en hel underjordisk värld där ju. Ja. Undrar om det finns sånt i Stockholm? Ja, inte mer än... Ja, det finns ett tunnelsystem som är 5 mil och sen finns det en blindtunnel på 2 meter också. Ja. Ja, och köpa en halv meter steg för att klättra upp på taket i byggnaden varifrån hela säkerhetsarrangemanget koordinerades. Ja, så kan man ju säga, eftersom det var säkerhetstjänst. Jag hade gjort det på natten och ringde, men nej, mitt på dagen också när alla människor är i fart för säkerhetsskull. Ja, och Department of Homeland Security, han hade fullt alltså förtroende för den här operationen. Ja. Och då hade han kommunikation med sig alltså lite upp. Det var ju konstigt. Vem kommunicerar han med? Tror du att allting är avlyssnat inom perimetern? Nej, inte allting, utan det är nog lite mer än allting faktiskt. Ja, kanske det. Jag vet att det snappar upp UFO-signaler också. Ja. Men när DN skriver en sån där grej, alltså morgonen efter, ja, dagen efter dagen för dådet, åkte Crooks först i detaljhandelskedjan Home Depot, och köpte han en och en halv meter hög stege. Sen körde han till en vapenbutik där han införskattade 50 patroner med ammunition. Alltså. Och sen körde han då en timme norrut mot småstaden Butler där Trump skulle hålla tal. Och så parkerade han bilen i närheten och sen tog han, så kan han använda stegen för att ta sig upp på taket från vilket han började skjuta mot den tidigare presidenten. Skriver sidan, låter inte det här otroligt konstigt? Låter som en jävla dålig stumfilm. Mm. Och varför, nu har man ju begärt ut all dokumentation från på alla, alltså samtliga inblandade människor på samtliga myndigheter. Ja, och så sitter man ju dessutom med sin liksom extra tillgång på avlyssning och geospatial data och så vidare, så här, geofencing och så vidare. De kan ju mäta bakåt och det finns ju inte en möjlighet att det här slutar bra. Fördjupa staten, nej. Nej. Och underrättelsekollektivet, nej. Ja. Mm. Det kommer inte gå som de önskar. Nej, precis. Mm. Det är udda, får vi fan säga. Och som sagt, USAs militär fullkomligt slogs om samarbetet med Sverige. Och det blev alltså New Yorks nationalgarde. Ja. Jag undrar om det ska städas i Stockholms tunnlar. Det undrar att det gör. Nej, kanske inte jag heller gör det egentligen. De finns ju inte. Det är ju bara ett 5-milssystem. Det är det radonbås i sådär. Ja, precis. Ja. Ja, han vet vad framtiden har sitt sköte.
Ja, och sen var det ju dom i Norrland då, 7 års fängelse i stort narkotikamål. Det var ju rätt så rejäla mängder det där rörde sig. Och vän av ordning undrar väl lite grann här om, som försvarsadvokaten anför då, att tveklöst finns det andra personer högre upp i hierarkin som ligger bakom det här, sa Per Svedlund, mannens försvarsadvokat då. Men hur blev det med dem då? Ja, Eller? nej, men de kommer fria, vet du, för det är Ja, plötsligt man de. struntar bara i dem alltså. Ja. Nej, man gjorde inte det. Förr gjorde man det, men inte Ja. nu. Eller man struntade inte i dem förr då heller, men det Nej, var andra nej. grejer. Ja, konstigt. Och det gnölas och det gnisslas och piper fräser och jag vet inte vad alltså. Med det här med Vans, det är många som tycker det är dåligt. Ja. Men sen när vi tar den här narkotikadomen här i Sundsvall. Vi fann nästan 500 000 piller. Ja. Och sen en av de två männen som alltså döms här nu driver ett företag som erbjuder vård och stödboende för personer med Ja, missbruksproblem. naturligtvis alltså. Måste ju. Och den andra mannen som är anställd på SIS-hemmet Vemyra i Sollefteå, där man ger vård till pojkar med psykosocial problematik, kriminalitet och missbruk. Och han frikänns helt och hållet, den snubben. Och vad jag förstod så var väl hans försvar att nej, men jag visste inte vad det var, jag trodde det var Viagra. Det är ju alltid intressant i sådana här lägen när en snubbe frikänns helt och hållet, men Ja, men det han brukar ju har vara det. Ja, precis. Ja, precis. Ja. Ja. Många häktade och förste man ut från förhöret. Alltid från sina håll. Och som sagt var, det är ju uppenbart att det finns någon större bakom de här skandalerna. Jag vet inte. Jag kan inte låta bli att tänka på att allt det här sitter ihop med krogar och Ja, det. narkotikahantering och hotell och underrättelsetjänster. Absolut. Ja. Så Ja, men så är det ju. Ja. Swedbank parerar räntemotvinden. Swedbanks vinst minskar mindre än väntat. På plussidan finns att övriga intäkter kompenserar för ett sjunkande räntenetto. Men, står det sen så här, förstår du, bankens aktieägare bör hålla tummarna för att den utdragna historien med hotande amerikanska böter får ett avslut i år. Jaha, det är just i år alltså som är problemet. Vad är det som händer i januari nästa år då? fråga. Det kan man fråga sig, ja. Och nog tror jag att, ja, det kan ju vara så att man klarar av att hålla reda på från amerikanska justitiedepartementets rena del. Man klarar av att hålla reda på vad Swedbank har hållit på med i Ukraina till exempel. Kanske till och med Göran Persson kan berätta lite om. Och om inte annat kan säkert Brigitte Bonnesen berätta en del. Det kan man säga, och säkert Ja, redan gjort dessutom. det tror jag också faktiskt. Kanske till och med Göran har sagt något Ja. som inte vi vet ännu. Nej, så kan det vara. Ja. Men här har du två för nästa år, så januari då, alltså, då får du den som spårar här med jubelår. Nej, det tror jag inte, utan det skulle vara 2026, det är sådana. Men vi skulle börja fira 25 redan. Till hela 26 ut. Då så. Ja. Och det är ju lite intressant, jag menar det här med jubelår och skuldavskrivningar då. Det är en sån här jävla kreditsystem med 50-årscyklar, det känner vi till sedan gammalt då, sedan katolska kyrkan och boven. När drog de igång det här systemet nu senast då? Ja, 74 ungefär va? Det var väl då de övergav Ja, guldet. Ja, och det är ju okej då, men alltså, alltså, okej, visst. Ja. men där händer ytterligare en. Det är 50 år sedan nu som de gjorde senaste stora förändringen. Ja, så kan man ju säga.
Men som sagt, det här med finansiell ingenjörskonst har ju spelat en roll i likviditetsförsörjningshänseendet där då. Kan man ju ja, och jag delade en veteran där som var prickskytt och han var bara rätt kategorisk och sa liksom att han hade hjälp. Och givet då att det var han som sköt, vilket det är naturligtvis ingen som tror att det är. Utan, ja. Jag såg ett annat klipp, det var på X, var det, ja. Det var också en sån här sniper, han var, vad heter det, en grön basker, han var högst utbildad på sniper, han var pensionär nu. Han var på CNN och pratade med någon blond ankare där, och hon blev bara mer och mer frustrerad, men hon kunde inte säga emot, vet du. Och det var klart då. Och du ser ju på henne, hon så gärna vill säga att nej, så kan det inte vara, men nej, det kan hon inte. Ja, det är dags att enas, som sagt, och det vi ska enas om, det är faktiska omständigheter. Ja, och som sagt, Secret Service-chefen där, vad ska hon? Ja, hon var ju även hon var tydligen ansvarig även för det här med januari 6. Ja, ja, visst. Ja, visst, absolut. Så, ja. Om inte hon är en skådespelare så ligger hon jävligt dåligt. Ja, precis. Alltså. Precis. Så är det verkligen. Ja. Ja. Och hon tog alltså över Secret Service efter ett turbulent, i en turbulent tid och då den byrån som är mest känd för att skydda presidenten och har ställts inför kontroverser relaterat till attacken den 6 januari 21 på amerikanska Kapitolium. Och jag vet inte vad man ska säga. Hon är ju kopplad till familjen Cheney och till familjen Biden. Och de här textmeddelandena som man råkade radera då på alla telefoner. Men den blev ju inte raderad. Utan det får man ju låta dem gå i land med när de försöker sopa igen det. Och det är ju så man gör alltså. Ja. Och nu ska de förklara varför de här, när det gäller det här attentatet nu senast, då ska ju naturligtvis respektive myndighet förklaras varför det här finns dokumenterat, det som de påstår inte finns. Och det blir ju liksom tjurigt alltså. Det blir roligt för det. Ja, det kanske det blir, ja. Och ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. De har ju fått ihop liksom ett persongalleri i det här, så det lämnar ju inte liksom så mycket övrigt att diskutera eller säga överhuvudtaget. Nej, rollerna verkar ju välbesatta eller vad ska det? Ja. Absolut. Ja, och han har ju varit liksom, det är ju jättemärkligt alltså, hur det har kunnat bli så här. Och att det inte är att man har så att säga kapat det här så att säga, och tagit kontroll över det på ett sätt som gör att de inblandade inte förstår det. Det är ju det som gäller alltså. Så är det. Så är det alla stingoperationer naturligtvis. Ja. Jag menar om de kriminella kommer på att fan, det här är ju en stinga, men då... Då skiter ju systemoperationen lite svårare så. Ja, och så är Åström i farten igen då. Ja, han ska polisa. Ja, Tage Åström, ja. Men du, en sak också. Fan, det här är lite lustigt med, tycker jag. Han skytten här då. Han är inte alls skurkar i efternamn. Han som blir skjuten i publiken. Hans namn, om du översätter det från italienska, så betyder det köpare, har jag för mig. Eller beställare. Ja, det där såg jag något om, ja. Ja, ja. Det är som det är bara, jag drar inga slutsatser och jag konstaterar bara att jaha, okej. Okay. Där ser man. Ja, ja. Ja, det var ju passande. Ja. Och för säkerhets skull, och den här Krux, naturligtvis är han kopplad till BlackRock också. Men det handlar inte om att exponera någonting överhuvudtaget, någonstans. Det gör det inte. Faktiskt.
Det är nog för att det finns ingen djupstat. Nej, precis så är det ju alltså. Ja. Ja du, Conny. Det är fantastiskt alltså. Det får man fan säga alltså. Mm. Och ja, det har dött en amerikansk diplomat alltså i Kiev. Han var en F-16 specialist alltså. Mm. Vet inte riktigt vad han dog av då, men dog ja. Det är mycket som är konstigt alltså. Och som sagt, Crux syns i reklamfilm för BlackRock alltså. Ja, det är märkligt alltså. Ja, det är det. Det är det. Ja. Men okej. Ja, som sagt. Jag vet inte vad Jennekvist hade vi uppe förra gången. Va? Då hade vi inte det. Nej. Jag tror hade vi inte det. Nej. Men det var ju han där tåg. Ja, just precis. Ja. För det kom, det kom till mig då, någon skick. Skickade den här om Jennekvist till mig alltså. Och den är från 2011. Ja, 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 precis innan syn. Nej, den är från 2003 säger jag, men den är uppdaterad. Den. Ja, exakt alltså. Mm. Och ja, vad ska man säga? Ja, när det gällde kan han verkar ha varit en sån där matematisk person som behöver en sommarstuga och lite papper. Varför? Ja, ja, men ungefär alltså. Mm. Faktiskt. Han har halv legendstatus alltså. Ja, det verkar. Jag undrar, jag alltså, undrar om jädan är en fisk. Ja. Men man kan väl säga någonstans så här att de här strukturerna i polishuset på Kungsholmen och kanske till ja, de civila organisationerna som finns där inuti också, som består av poliser i och för sig då, men ja, de där kan vara en rätt så bra grej alltså. Och tänka lite om de här nätverken som är som har växt fram och där, som, där odlar de man kameraderiet, eller kåranda kan man kalla det för också. Kultiverade. Mm. Ja, det fanns i militären också. Det fanns i, så att säga, samma schattering, åldersschattering helt enkelt. De gick liksom parallellt. Och det har väl att göra med det här med 68-rörelsen och grejer. Ja, det var ju inte så populärt med poliser och militärer då. Nej. Men så urvalet blev lite som det blev helt enkelt. Givetvis. Ja. Men sen de hade ju alltid mönstringen och tagit in också. Ja. De har koll på det. Mm. Och Ryssland och USA ska bygga månstation. Ja, när de inte krigar så bygger de månstationer ihop. Ja, jag vet inte. Ja. Jag vet, dela oberoende saker kanske. Ja, det har jag inte. Nej, jag vet inte. Och, ja, det förefaller vara väldigt många inblandade i attentatet mot Donald Trump. I alla fall väldigt många helt enkelt. Mm, det kan man säga. Och så måste det vara. Mm. Miljonären Andreas mördades i sängen, polisens enda spår dök upp. Och jättekonstigt faktiskt det där. Ja, det var måste säga. Och när Arne Lapidus har skrivit där, han har en son som heter, eller släkting som heter Jens Lapidus i alla fall. Och de, ja, det där är lite speciellt. Alltså, de är med i den estniska föreningen, de där. Och den här historien är ju liksom en baggis. Och ja, vad ska jag säga, hantera på det viset. För att det här har att göra med FRA-lagen. Avlyssning. Ja, servrar och så vidare. Det där finns garanterat dokumenterat. Det enda som krävs är att man får titta i det där. Och det som var lite surt med det här, eller om man ska säga, det var väl att han, den här Andreas där, han hade ju spelbolag och han, som jag minst eller fått, ja, det jag hörde om det här, det var väl att han inte var sådär in i helvete pigg på att tvätta pengar i de där. Så det.
Ja, då dör man ju lätt. Ja, precis. Eftersom det är deras främsta uppgift faktiskt. Ja, en del tycker nog det i alla fall. Andra tycker det kanske inte. Faktiskt. Fine, fair enough. Men de som inte tycker det, de har säkert haft en tendens att dö genom tiden. Det tror jag. Mm. Ja, men det tror jag också alltså. Faktiskt. Så jag tror inte det där. Men Arne Lapidus där och sonen Jens Lapidus har ju, han har skrivit den där snabba cash också. Det är till och med någonting jag känner till. Eller igen. Han gjorde film av det också. Ja. Ja, jag har inte sett eller läst boken. Men jag känner. Men det finns så mycket i bakgrunden på det här så det kan vi inte ta här och nu. Men det finns ju det landar det landar ända bort på Irland och IRA och såna här grejer faktiskt ska jag berätta. Men vi är inte där riktigt än alltså. Det är många varv som ska tas i de här sammanhangen för det ska liksom annars blir det ja det är samma som vanligt alltså. Det är mycket för rörigt ja, en gång. Ja, precis alltså, så ja. Och Trump-incidenten kan inte mäta sig med attentatet i Gubbängen och det kan man nog fan säga att det kan. Det kan man, men det är sagt så det verkar som det här är fake faktiskt, den här skärmdöpen. Det verkar inte finnas en sån. Nej, de hittar inte sån. Nej, det spelar ingen roll. Så jag som sagt, jag har fler som letar efter den där, inklusive jag själv. Så det. Men jag tyckte det var så komiskt så där med att... Faktiskt. Okej. Okay. Som sagt. Ja. Men det kanske inte är... man kan ju säga så här då. Gubbängens incidenten är ju många inblandade i alla fall. Och det är det i Trump-incidenten också. Så kan man säga. Ja. Men det är nog kanske fler i Trump-incidenten än den i Gubbängen, tror jag. Ja, det vet man ju inte. Om håll med om att det skulle se lite dumt ut om Magdalena och de är inblandade i... mordförsöket på Donald Trump. Ja, det hade ju sett oerhört märkligt ut. Ja, men typ sådär. Ja, nu vet ju inte vi det, men ja. Ja, jag vet inte. Douglas McGregor tog upp att Trump genast tyckte att RFK Jr. Skulle ha skydd av den här eminenta organisationen som just utsatt honom för ett mord liksom. Och det fick han ju också, Biden. Ja, visst alltså. Ja. Och jag vet inte vad jag ska säga. Jag menar Secret Service och Kennedy. Det är en kombination som Ove Norberg säger så här, har inte RFK Junior suttit så Stacke Carlson har sagt att han är säker på att Secret Service var djupt inblandad i JFK-mordet. Har Trump helt missat det eller är det kanske just därför? Vet man ju aldrig. Nej. Man vet ju inte det. Men jag vet inte att han satt och stackar och sa precis det. Det vet jag. Men sen om Trump missar det eller om det kanske... Ja, det vet ju inte jag heller. Nej. Ove verkar ju inte heller veta. Nej. Ja, jag vet faktiskt inte vem som kan hitta. Jag vet inte. Med det, kära vänner, så har vi i alla fall gått runt det här nu. Och som ni märker, det är ju lite att stå i och ta i. Och jag får väl önska er en, eller vi får önska er en fantastisk, trevlig piglördag. Och det kommer att fortsätta hända saker. Den här det kommer veckan. Ju och imorgon håller alltså Donald Trump tal och det får vi nog, och det talet kommer bli något helt annat än vad det hade varit tänkt, tänkt. Ska bli just intressant att lyssna. Det blir udda. Ja, med det, kära vänner, en trevlig kväll önskar vi er och så hörs vi senast på fredag. Tack ska ni ha.